Det finns en färg som är lite mytomspunnen som väldigt många liksom vill veta hur man gör och får till om man får det riktiga trycket i den. Klassiska motor oil. Nu ska jag visa er hur man gör en variant på det där man målar den på ett hårdbete. Och vi ska använda oss av en tixare nummer 17. Jag har en tixarkropp. Då behöver vi täcka den här i lite olika skimmer. Och vi kommer bygga den från vit till brun, till svart, till koppar. Fast det är olika så att den får lite olika mörkhet. Sen kommer vi täcka den med en massa sköna glitter. Nu ska vi få se. Okej, då börjar vi med brun. En vanlig, solid eller opak som det kallas, brun. Skakar vi till den lite grann. Sådär, brunish. Så, då tar vi svart, solid svart, en opak svart. Och då ska inte den liksom bli helt täckt utan den ska bara murras upp. Jag kan säga att man smutsar till den lite eller svärtar den lite liksom. Sådär, så blir den lite brunskitig liksom. Svart brunskitig. Perfekt. Så, sköljer vi ur sprutan. Sen ska vi dusta hela betet med koppar. Då tar vi koppar. Copper pearl. Skaka alltid pearl-färgerna riktigt kraftigt. Alla färger ska alltid skakas. Men pearl har en viss förmåga att själva pigmentet sjunker till botten. Och här vill vi ha mycket pigment. Och då behöver vi inte så här tok mycket här i. För det ska ju bara dustas. Vilket skönt skimmer. Nu kommer lite tricky parts här. Så, nu ska vi ta och coata den här lite grann. Och då kommer vi använda oss av flera olika glitter. Vi kommer använda oss av rött. Det här glittret är 0,8 mm. Vi kommer använda oss av guld. Det här är 1,5 mm. Vi kommer använda oss av svart. Det här är 1,5 mm. Koppar. 1,5 mm. Vi kommer ta lite av allt det här. Man kan ju använda alla möjligheter till sina favoriter. Men jag gillar att ha en bra brytning. När jag gör en motor oil variant. Och den här varianten i slutändan kommer bli en tånglaken motor oil. Då vill jag ha lite röda och svarta och lite mörkare toner igen. Så nu kör vi. Då börjar vi att ta lite guld. Det är viktigt då att den här är blöt. Liksom. Så jag ska faktiskt ge den ett stänk till. Så, nu kör vi. Vi ska ta mycket, men samtidigt får vi inte ta för mycket. För vi vill att lite av det här bruna ska komma igenom. Så där. Så, det var gulden. Nu tar vi lite koppar, bara några stycken. Så. Sen tar vi det röda glittret. Bara stänker på lite grann så här. Nu kan man spä ut eller liksom sprida ut det lite grann. Så att det hamnar lite överallt. Där, och sen det svarta. Ett par stycken korn. Så. Och så kan man liksom skaka av överflödet. Där har vi själva basen. Sen ska vi lacka den här. Och nu kommer den lilla hemligheten för att få den här motoroil-effekten. Motoroil är ofta så att när man tittar på det i vanligt ljus så ser det brunt ut eller brunaktigt ut. Sen när det är högt UV-ljus, som exempelvis på kvällen när det skymmer, eller om det är väldigt molnigt exempelvis, då kan det bli väldigt kraftigt UV-ljus. Och det egentligen som är det speciella med motoroil är att ena så är den brun och i UV-ljuset så blir den lite grönskimrande eller gulskimrande. Och då behöver vi fluorescerande gult pigment. Där är hemligheten. Det här blandar vi sedan i epoxylacken. Men först måste den här torka. Nu är det nästa steg på den här motoroil-tånglaken vi ska göra. Vi ska svampa lite svart färg på den. Och då har vi en sån här natursvamp. Jag tycker de funkar bäst. Vi river av en lämplig bit på den så här. Då tar vi helt sonika. Den goda opaka svarta färgen. Eller lite grann så här. Dränker in svampen. Det ser jag på vägen. Jag har ju provat ett par gånger nu.
Now we're talking. Så. Tånglake. Sen ska det här bara torka. Sen så lackar vi med hemliga motorolje-grejen. Nu är det moment of truth. Här har vi då tånglake-kroppen. Sätter vi den där så länge. Sen har vi epoxylack. Nu har jag använt Wolf Creeks COV-lack. Jag kommer blanda ut med ett fluorescerande färgpigment. Och det här är väldigt drygt. Kolla in här. Vi börjar så här bara för att se hur det beter sig. Nu ska jag faktiskt tända en UV-lampa så får ni se vad som händer. Ser ni vilket tryck det är i? Och folk säger att motorolja är en naturlig färg. Den är inte ett dugg naturlig, den är nästan lika skrikig som en Fire Tiger. Det är bara att vi människor ser inte det i normalt ljus. Men i UV-ljuset så blir det. Väldigt skrikigt. Skitsamma, det är en bra färg som funkar i alla typer av vatten. Oftast i väldigt klart vatten. Får den här härliga brytningen som en motorolja har. Det blir liksom lite röd, brun, chartreuse, svart, guldig liksom. Många gäddfiskare som står och suktar över en sån här färg. Hur med här? Nu ska vi kolla hur den här ser ut nu under UV-ljuset. Nu har vi pigmentet på den här. Jag kan lacka den lite mer. Jag kan lacka den här så får ni se. Kolla. Wow! Och det här ser inte vi. Så här ser den ut här. Då går vi in här. Vad ser den ut där? Vad ser den ut där? Man kan ju tro att den är jättenaturlig när man ser den så här. Men UV-ljus, det är ju det här ljuset. Fluorescerande, väldigt skrikigt. Skitsamma, en bra färg. Sätter den här upp i hjulet här. Får den här snurra här i 6-8 timmar. Extra torkat. Ska vi signera den här lite, ge den lite mer kärlek, sätta på ett par ögon och lacka den igen. Sen är den klar. Nu är det dags för den magiska motoroljetånglaken. Den mytomspunna färgen. Vi ska signera den här och sätta på ett rött öga. Sen ska vi lacka den med 2,5 epoxy som vi kommer att ha lite mer fluorescerande gult i. Så vi får det där riktiga kicket. Jag menar, nu kör vi. Och den här vill jag signera med en vit penna så att det sticker igenom. Så, nu ska vi ta och sätta på ett rött öga på den här. Super in. Så, och lite med den. Så. Liksom göms nästan ögat lite grann. Vi ska bara torka lite grann. För signeringen måste torka, superlim måste torka innan vi lackar. Det här kommer bli magiskt. Okej, då är det dags att lacka den här rackaren. Och då ska vi blanda lite mer epoxy, 2,5 epoxy med lite fluorescerande gult färgpigment. Vi vill ha den där riktiga tryckiga tånglake, eller motorolje-effekten som man kan få på den här. Ska vi se hur mycket det är redan nu? Om vi kollar på den här nu som den är. Den är ju rätt brun, guld, röd, murrig-aktig. Ska vi köra lite magi då? Zimzalabim. Här kommer den här motoreffekten. Vi vill ha lite mer av det här trycket i. Så vi kommer blanda i lite mer fluorescerande färgpigment i epoxin. Och så kör vi en vända till. Då behöver vi då färgpigmentet. Och sen så behöver vi lite lack. Jag gör så här. Jag har blandat lite lack färdigt här. Så häller vi upp lite grann av det där i. Så. Och lite grann av det här fluorescerande färgpigmentet här i. Så rör vi bara tills vi får ut alla klumpar. Så får det stå en liten stund. Bara så att pigmenten sväller upp i epoxin.
All right. Nu har de stått och dragit åt sig en liten stund, så nu är det dags att lacka den här rackaren. Pensel. Och som ni ser, liksom, man ser ju inte riktigt. Tittar man på lacken så här, den ser gul ut nästan. Men när du lackar så här tunna lager så syns det nästan inte. Och framförallt då för att det är ett murrigt bete. Hade det varit på vitt där, då hade det blivit en gulaktig ton. Voilà. Nu sätter vi den här i hjulet och så får den torka. Nu behöver den ju bli genomtorr. Och då kommer det ta ungefär 24 timmar totalt så är den genomtorr. Men du kan fiska med den här efter 12 timmar. Men då får man riskera att det blir lite... Epoxen är inte helt genomhård så att den är lite flexig. Och då kan det bli som små märken i den om man inte är försiktig. Eller så. Skitsamma. Den ska torka i 24 timmar. Punkt. Okej, här har vi motoroilen. Brun, lite murrig och härlig. Vi börjar med att visa bara hur den ser ut under en UV-lampa. Den ser murrig och härlig ut. Där tänker man ju så här, fantastiskt naturlig och god färg. Nu kör vi under UV-ljus här. Då kommer den här grönskimrande motoroil-effekten fram. Och nu släcker vi lampan så ska ni få se på en riktig raket. Det här är egentligen vad fiskarna ser, för de ser ju UV-ljus på ett helt annorlunda vis än vad vi gör. Ja, det slutgiltiga resultatet utav motoroil tånglaken. Det är nästan som man själv vill checka upp dem faktiskt. Det är så här härligt som betesbyggare och blir lite så här, jag skulle inte säga överraskad, men det är lite så här, nu blir jag lite som Gollum. Den här vill inte jag liksom sälja eller ge bort till någon. Den här är min. Bara min. Men prova de här pigmenten. Ni kan ju variera det här i oändlighet på olika vis. Eller kanske till och med strunta i det här svampar och bara köra glittret och motor. Eller det fluorescerande gula i lack. Det blir en sjuhelsikes fjong i det här. Testa det här. Ni kommer älska den och gäddorna kommer älska det också.